vähän lepsu syöttö. Ahtola pelaa keskustaan. Spina pelaa paikan ja loistavasti Erik Torell. Kauden 15 limpuuni. TPS johtaa 1-0. När jag var liten, jag har ingen så större minne, men jag var mycket med mina bröder och spelade på en liten isyta och sånt, så var det är väl min skridskoåkning, skulle jag vilja säga, att ganska snabb och kvick och så ganska bra spelsinne. Jag skulle nog ta Dave Spinas skridskoåkning faktiskt, för när man är så snabb så kan man åka runt folk hela tiden och så jag skulle ta hans skridskoåkning. Jag har ingen särskilt, jag brukar hemma på eftermiddagen brukar jag vila kanske en timme och få lite ny energi, och sen har man väl lite speciella grejer innan match och sånt, men det är inget särskilt så, man kör samma grejer bara varje gång. Nej, inte så mycket, jag brukar sitta ganska långt bak i bussen och prata med Talinde, Perin och Kalle mest, och sen kanske vila lite, sova en liten stund och sånt, men det är väl mest att sitta och prata och sen kanske kolla lite klipp på mobilen. Jag skulle nog säga att det var när vi vann junior-VM i Kanada med Sverige 2012, så det var en häftig upplevelse. Jag har väl ingen större idol så där just nu, men när jag var liten så hade jag Peter Forsberg som var min stora idol. Nej, men jag gillar att gå runt längs vattnet där borta. Jag och min flickvän brukar gå in till stan och gå äta lunch, och jag tycker väldigt fint borta mitt i stan där vid kanalen. Det är fint. Det är väldigt roligt att vara här i Finland och TPS, och det är roligt att spela hockey för så bra fans. Så det har varit en rolig stund.